Ja, kriget i Ukraina har vid sidan av lidande och förstörelse i landet utlöst en energiprischock i omvärlden. Ja, i Sverige märks det inte minst genom de skenande drivmedelspriserna. Igår så nådde dieselpriset nya rekordnivåer, nära 27 kronor litern, och bensinen ligger då på 23 kronor ungefär. Vi har med oss vår energiminister Shahriyar Farmanbar. God morgon, ja du. Ska regeringen vidta några åtgärder när du ser de här priserna? Ja, situationen är bekymmersamt. Vi ser ju att till följd av Rysslands invasion av Ukraina så ökar priserna på gas och olja. Det drar upp drivmedelspriserna, men drar också upp elpriserna i framförallt i södra Sverige, eftersom stora delar av Europa använder gasen för att producera el. Och det är en bekymmersam situation. Vi kollar just nu på och vi förbereder ett stort antal scenarier för hur läget kan utvecklas och följer noggrant. Jag konstaterar att vi har goda statsfinanser, vilket innebär att baserat på hur scenarierna och hur läget utvecklas så har vi möjlighet att kunna vidta olika åtgärder. Men det är ingen åtgärd som jag idag presenterar. Men nu pratar du om kriget i Ukraina och hur det påverkar priserna. Men ser man till exempel på dieselpriset så är ju över 40% i skatt. Sverige har världens högsta dieselpriser. Vi har nås av så många tittare som undrar varför gör de ingenting åt skatten? Mm. Det finns ju tre komponenter för priserna på drivmedel som man ser. Det ena är skatten som vi pratat om. De pengarna som staten tar in på skatten, de går ju till att hjälpa välfärdens hjältar som har jobbat under pandemin för att se till att vi har fler anställda inom äldreomsorgen och inom skolan och så. Så det är liksom en komponent som påverkar priset, och den delen är oförändrad sedan länge. Så att det är inte där vi ser den stora förändringen som har skett, men den är en del av priset. Den andra komponenten, det är reduktionsdelen, det vill säga att vi vill minska mängden Putinolja i bensinerna som vi ser och i diesel, vilket innebär att man blandar in biodrivmedel. Det är bra för att det minskar vårt beroende från olja från Rysslands Putin och oljeschejkerna i Mellanöstern, men samtidigt så är biodrivmedlet dyrare att producera just nu, för det är för få som producerar det, och därför så drar det upp priserna i sig. Och den tredje komponenten är världsmarknadspriset, hur mycket det säljs för ute på marknaden. Så den prisskillnaden som vi har sett hända de senaste månaderna, det är ju framförallt världsmarknadspriset som har förändrats. Vid nyår så var det reduktionsmängden, alltså mängden biodrivmedel som förändrades. Men jag kan säga, så det är bra att hålla koll på de komponenterna. Men det går ju att göra saker ändå för att trycka ner priset som är rekordhögt och som gör att många går på knäna. Moderaterna vill till exempel sänka skatten med 5 kronor för att komma ner till EUs miniminivåer. Varför vill ni inte ni göra samma sak? Vi räknar på ett stort antal scenarier just nu på vad för åtgärder som går att göra som kan hjälpa. Sen tidigare har regeringen sagt att vi ser över reseavdraget. Kan vi göra det så att det når fler människor, så att det når fler på landsbygden, de som behöver åka långt för att komma till sina arbeten? Det kan vara en åtgärd, och det vet jag har efterfrågats också av många som bor på landsbygden och som också åker långt. Det kan vara en åtgärd. Det är skattedelen. Vi förstår det, men själva frågan handlar ju om energiskatten här nu. Du kan ju sänka med 5 kronor. På diesel. Kan regeringen tänka sig att göra det? Vi ser över ett stort antal åtgärder, och då ingår även skatten i detta. Men jag vill också återkomma till att när man sänker skatten så blir det ju större andel pengar som man betalar till Putin och till oljeschejken i Mellanöstern och mindre till välfärdens hjältar. Så det är inte helt trivialt att bara göra det över en dag. Men däremot så ingår det i de scenarierna vi kollar på att se på alla möjliga lösningar. Det är skatten en komponent, reduktionsdelen som jag nämnde. Det kan vara en komponent även om det inte påverkar priserna i närtid. Den delen när det är reseavdrag och annat kan vara en del. Så. När kommer de som tankar att märka de här förändringarna när de står vid pumpen? Det är svårt att säga. De flesta biodrivmedelsbolag, de köper ju in mängden drivmedel de ska ha ett år i förväg, och det är det de har att förhålla sig till. Och när priset på världsmarknaden ändras så kan det slå igenom väldigt snabbt.
Däremot så beroende på vad vi gör för åtgärder så kan det vara, om man till exempel går vägen via reseavdraget, ja då får man ju pengar mera direkt i hushållen istället för att det märks vid pumpen. Eller så kan det finnas åtgärder som hjälper vid pumpen. Men man kan säga att de åtgärderna som hjälper vid pumpen kostar oftast väldigt mycket och ger mindre resultat. Men det är klart att vi ser över ett stort antal scenarier. Tack så mycket för det, Jasar Farman-Bar. Mm.